Våra djur har det bra. De föds här nere i lammhuset i halmen. Och sen så går de ju med sina morsor då. Och får mjölk och blir utsläppta här nu när de är drygt en månad. Young away! När Björn och jag flyttade till Botviden för då drygt 20 år sedan. Så fick vi med oss ett gäng med lamm. Och så köpte vi på oss lite mer. Så vi hade väl från början här ungefär 60 tackor. Och det är Gotlands får. Och vi har satsat på det här avelsbiten som våra förfäder startade upp för länge sedan. De såg väl potentialen i det här gotländska lammet som fanns då. Och tänkte att det här kan nog bli ett bra skinn. Och man har ju haft lammen. Mycket både för ullen och för köttet och delvis för skinnet också. Men när det gäller ullen, det får vi gratis i och med att vi har ett vackert skinn. Det var enkelt för oss att bestämma att det skulle vara ekologiskt. Det är inget svårt att ha ekologisk lammproduktion. Och det som är speciellt när man har ekologiskt, det är ju att de ska ha utevistelse så mycket som möjligt under året. De ska ha fri tillgång på grovfoder. Grovfoder, det är hö eller ensilage. Thank you.
klipparkarriären började ut på Näs, där vi är nu, här vid Kurrelotta. Kommer egentligen inte ihåg så mycket av själv klippningen i sig, utan det var mest det att kombinationen av att prata i den hastighet som han klippte. Jag blev imponerad av att en så kort och krokig gubbe kunde åstadkomma någonting sånt så pass fort. Jag vill ju bli bättre än han. Och jag vill klippa fortare än han. Hastigheten är egentligen inte viktigaste. Utan det är tekniken och att all ull är borta på ett drag. Om man ska säga det i spinneriets synvinkel så är det ju vissa delar på djuret som de vill att vi klippare ska plocka bort. Det är buken och nere runt djuret ska plockas bort. Och sen givetvis dubbelklippen. Där förlorar de ju längden på fibern när vi klipper av samma fiber två gånger. Desto bättre djuren ser ut och desto bättre kondition de är i, desto bättre jobb kan vi göra. Och så får vi bort de här dubbelklippen så att spinneriet kan fortfarande förädla ullen. Jag jobbar ihop med två personer. Vi klippar ungefär någonstans mellan 10 och 20 000 djur var om året. Kanske 40% av de djuren klipps två gånger. Men nu har jag en lärling och Kurt har tre lärlingar. Så att framtiden ser ljus ut även om vi gamla ska sluta. Vad är det, napplamsen i våra sätt? Ja, kan du ge dig på? Det var 5-10. Vid en klippning på en gård så har jag tagit hem den ullen som lämpar sig till att spinna det här mjuka, silkiga, glansiga garnet som det blir utav Gotlandsfåret. Så grovsorteringen hos fårägaren vid klippningen, det är att jag redan på plats har ljusgrå, mellangrå och mörkgrå i säckarna. Så när jag kommer hem, då ställer jag säckarna på lastpallar för de får inte stå på cement och suga fukt. Och så står säckarna öppna så att den fuktiga, varma luften går ur säckarna. Och då finsorterar jag bort om det är lite skräp och enbarr som vi har mycket på Gotland. Så sorterar jag dem en gång till då i färger i ljust, mellan och mörkt. Så väger jag säcken och så lämnar jag den till tvätten. Jag tvättar då all sorts ull ifrån både de som vill ha sin egen ull tvättad för att göra garn på spinneriet eller spinneriets ull. Främst är det väl spinneriets ull. Och den ska ju då komma hit sorterad. Den ska vara fri från gödsel, den ska vara fri från halm och boss och
magull och sånt som är för kort. För då går det mycket smidigare för mig att tvätta den. Man har ett tvättvatten och man har ett sköljvatten. Och sen måste man röra i det här. Man måste ha en viss rörelse i vattnet. För annars så ligger all smuts uppe på. Och följer med ullen upp när man lyfter upp den. Men man får inte röra för mycket. För du får inte bearbeta ullen för mycket. Då filtar den ihop sig. Vi tillfredsställer spinneriets behov i första hand. Och det har stigit lite varje år. Och vi kan tvätta mer om det skulle behövas. Jag jobbar här vid Gotlands spinneri och det har jag gjort i ungefär 5 år. Det har vi fått lärt mig utav de som har jobbat här tidigare. De som kan maskinerna. Thank you.
Det som är speciellt med de här maskinerna är att de kan göra ett lösbundet garn, vilket gör att garnet blir väldigt mjukt och skönt att ha på sig. Dels så gör vi card floor till de som vill handspinne eller tove. Och sen så har vi också en produktion av garn då. Det är alltid ullen som styr hur vi ska sköta maskinerna. Och det är jättespännande och roligt arbete faktiskt. För att ullen är ett material som är väldigt olika från år till år. Och man måste lära sig hur fibrerna fungerar tillsammans med maskinerna här i spinneriet. Alltså vi byter kuggarna på olika ställen och byter plats på rammar. Och så får man olika hastighet på maskinerna. Ullen som vi använder oss av, de kommer ju bara ifrån de gotländska gårdarna. Så allting är närproducerat som vi gör här. All hantering utav ullen sker på Gotland och slutprodukten görs ju också här.
Jag färgar ju flera olika. Det kan vara tvinnat och det kan vara hårdare tvinnat och lösare tvinnat. Det blir ju lite olika beroende på vad det är för garn. Och glansen blir olika också. Sen tar jag hit det och så väger jag det och så räknar jag ut hur mycket jag ska ha av olika färger och kemikalier och så. Och så sköljer jag garnet och så gör jag ordning färgbadet. Och sen väntar jag till nästa dag. Och när jag har plockat upp garnet så sköljer jag det. Det är oftast i 3 omgångar. När sköljvattnet blir i princip klart, då är det ju färdigt då. Thank you.